Ja, den här pappan som stannar hemma hos barnet hör verkligen till undantagen. Föräldraförsäkringen, alltså den som gör det möjligt för båda föräldrarna att få betalt för att vara hemma med sina små barn, fyller 2024 50 år. När föräldraförsäkringen lanserades 1974 var den inte helt okontroversiell. När jag klev ner från talarstolen blev jag utskälld efter noter efter att ha kommit med ett sånt vansinnigt förslag som att föreslå att män skulle få del av föräldraförsäkringen. Det är ju liksom mannen som ska jobba egentligen, va? Trots det på sina håll ljumma mottagandet har föräldraförsäkringen varit en motor i jämställdhetsarbetet. Tack vare modiga politiker som gick före. Och det är en reform som vi såklart vill fira. Föräldraskapet då, det var lite grann av ett socialt experiment på något sätt. Ja. Vad har egentligen hänt under de här 50 åren? Har föräldraskapet blivit mer jämställt? Traditionen och vanorna på det här området sitter djupt. Den jämställdhet som man hade hoppats på, den var vi väldigt långt ifrån. För mig var det attraktivt att ha en jämställd man. Har normerna förändrats? Jag tror att väldigt många barn skulle behöva att föräldrarna var hemma betydligt längre. Har kvinnorna tagit större plats på arbetsmarknaden? Det var något nytt som vi kom med när vi krävde att männen skulle vara med i det här arbetet. Kort sagt, i vilken utsträckning har föräldraförsäkringen bidragit till ett mer jämställt föräldraskap? Och på vilka områden finns det jobb kvar att göra? Det är jag nyfiken på att ta reda på. Så vi skruvar helt enkelt tillbaka tiden och kollar. Vi befinner oss nu i mitten av 70-talet och det ser såklart väldigt olika ut. Men i de allra flesta familjer så ser det ut ungefär så här. Och det är jag som mamma som förbereder kvällens middag. Då kan vi se vad det blir för gott idag. Vad är det här? Gryta med ananas. Fruktig mat. Okej. Ja. Och i samhället så pågår såklart en hel del. På TV gör dagens boktips och hike succé. Välkommen till en ny serie hike-program. ABBA slår världen med häpnad när de vinner Eurovision Song Contest med Waterloo. Även om värdlandet Storbritannien inte gav dem en enda ynka poäng. Den svenska myndighetsåldern sänks från 20 till 18 år, vilket bland annat betyder att man nu får rösta från 18 års ålder. Har den äran att gratulera på 18-årsdagen. Du blir myndig nu också den 1 juli. Men det stora och radikala som hände det här året, alltså 1974, var att föräldraförsäkringen infördes. Innan dess hette det moderskapsförsäkring och riktade sig, bara till oss mödrar. Men hur kom det sig att man landade i det här beslutet? Och hur togs det emot av en sån här klassisk 70-talsfamilj som jag befinner mig i? Det här är Birgitta Dahl, som under sina 3 decennier i riksdagen var en av Sveriges mest framträdande kvinnliga politiker och som var med och drev igenom flera av de jämställdhetsreformer som vi idag tar för givet. Bland annat föräldraförsäkringen. Vi som var för föräldraförsäkringen och var för jämställdhet tyckte ju också att männen skulle vara del av föräldraförsäkringen. Och jag gick 1969, mitt första år i riksdagen, upp och höll ett anförande som handlade om att männen skulle få del av föräldraförsäkringen. Och det samlades framför talarstolen en klunga av ledamöter som lyssnade. Och jag tänkte ju att jag skulle få beröm av dem. Men så var det inte alls. När jag klev ner från talarstolen blev jag utskälld efter noter efter att ha kommit med ett sånt vansinnigt förslag som att föreslå att män skulle få del av föräldraförsäkringen. Och det glömmer jag aldrig. Jag blev
oerhört besviken på att situationen fortfarande var så dålig. Ja, 1974 så gick det då från att vi hade en moderskapspenning innan dess till en föräldraförsäkring. Och det här försigicks ju av en stor jämställdhetsdebatt inom olika områden i samhället i stort. Men det här blev ju liksom en viktig arena för att vi skulle ha en jämställd försäkring. Alla individer skulle kunna kombinera både barn och arbete. Så det var en viktig drivkraft i det här. Det blev väldigt radikalt på sin tid. Det var under 70-talet som kvinnorna kom ut på arbetsmarknaden. 500 000 kvinnor gav sig ut i arbetslivet och tog jobb efter att ha varit hemmafruar alltså. Så vi fick jämställdhetsdebatt, jämställdhetsfrågor och allt det här och kvinnors ekonomiska oberoende. Det fick vi väldigt tidigt. I världen är vi ganska ensamma om att genomföra den här reformen. Och det ska vi vara stolta över. Ja, trots den radikala reform som nu har genomförts och trots att papporna nu har all världens möjlighet att vara med sina ungar så är det alltså bara runt 500 som nyttjar den möjligheten år 1974. Nu är jag på väg hem till Jan-Olof som fick barn just 74 och jag vill höra hur de resonerade kring föräldraledigheten och om det här beslutet på något sätt påverkade dem. Hej, Jan-Olof. Ja, det stämmer. Ja, Emma heter jag. Hej. Det var trevligt. Ja. Kom in. Tack. Kom in. Tack. Här bor du! Här bor jag. Vilket kreativt rum, vad härligt. Ja, här trivs jag. Ja, det förstår jag mycket väl att du gör. Här ute i köket då, va? Här har jag lite bilder. Och där har du Jenny och Lisa. Och Lisa där, hon är född alltså 74. Hon är född 74 med den här föräldraförsäkringsreformen. Hur påverkade den dig då? Tog du någon del av föräldraledigheten? Jajamensan. Ja, hur mycket var du ledig då? Jag var ledig 14 dagar. Ja, men det var mycket på den tiden. Ja, självklart var det. Jag tyckte då att det här var någonting som jag måste göra. Mm. Så här i efterhand så är det ju liksom en enormt omvälvande händelse. Det har ju påverkat generationer efteråt. Alltså, kunde du känna då att det var förändring? Nej, jag tror inte det. Nej, man bara gjorde det helt enkelt. Vi åkte med på något sätt. Va? Titta här. Här är jag. Titta, där är min föräldraledig pappa på beachen. Ja. På 70-talet då, hur såg man på föräldralediga pappor i samhället i stort? Jag tror att det fanns ett motstånd från början. Ja. Därför att man liksom, ja men herregud, jag ska ju sköta inkomsten. Just det. Många tyckte det här var löjligt. Att vad ska pappan vara hemma för? Jag kan ju inte amma. Nej. Alltså, det blev så här praktiska, idiotiska funderingar. In på det. Ja. Föräldraskapet då, 74, det var lite grann av ett socialt experiment på något sätt. Ja. Va? Ni har aldrig diskuterat om att dela på det, ta halva perioden var? Nej, det har vi aldrig gjort. Hej, får jag fråga er? Har ni varit föräldralediga? Ja. Båda två? Ja, det är klart att man ska vara det. Det är självklart. Hur mycket tog du? Ja, 3 månader. Ja. Hälften. Hälften? Ja. Min sambo var hemma mest med pojken för att det passade vår ekonomi bäst. Liksom. Hade ni gjort samma sak idag? Vi hade nog varit hemma. Jag hade nog krävt att han skulle vara hemma mer. Hade du det? Ja. Nej, men man var ung och grön och naiv. Ja. Och på den tiden så var min man han var sladdbarn. Ja. Bortskämd var när mamma gjorde allting. Och jag skulle vara så duktig så jag gjorde allting. Det är en otrolig lyx att vi har det i Sverige. Jag är född själv i ett land där min mamma hade inte det. Jag fick liksom vara med min farmor medan hon fortsatte jobba i Iran. Jag frilansar så jag har varit föräldraledig i olika perioder.
Hade du gjort annorlunda idag? Ja, kanske ställt lite mer krav, men det måste ju komma från båda hållen. Liksom. Ja. Vad tror du han hade behövt då för att ta större plats i föräldraskapet? En brödkavel i huvudet. Typ så. Ja, okej. Vänta. Nu har vi kommit fram till mitten av 80-talet och nu mår vi bra här i Sverige. Vi har bakmaskin, vi har biltelefon och vi har freestyle. Ja, kort sagt, de flesta av oss har det rätt så gott ställt. Hej och välkomna till Gymping. Vad kostar en sån här? Det här kostar 33 000 kronor för moms. Men mitt i dessa ekonomiska glansdagar så händer även en hel del tungt detta år. Natten till den 26 april inträffar den värsta kärnkraftsolyckan genom tiderna. Tjernobylolyckan norr om Kiev. Allt flera hushåll köper videoapparater. Välkomna till Fräcka fredag. Sovjetunionen skjuter upp rymdstationen Mir och så dukas världens längsta smörgåsbord på 729 meter upp på Kungsgatan i Stockholm. Någon som vill smaka? Ja, tack. Smaka en bit? Ja, jättegott. Och vad gäller föräldraförsäkringen så har den så kallade snabbhetspremien lanserats. Det vill säga att man får behålla sin SGI om man föder sitt andra barn inom 30 månader. Så nu föds det många barn tätt. Och så utökas antalet föräldrapenningsdagar till 360. Alltså dubbelt så många som när föräldraförsäkringen infördes. Vad gav då de här besluten för effekt på fördelningen av föräldradagarna? Och hur resonerade familjerna kring sin ekonomi? Det här är Ann-Sofie Duvander, professor i demografi som även arbetat med analys och utredningar på myndigheterna som administrerar och utvärderar föräldraförsäkringen och andra socialförsäkringar i Sverige. Över de här åren, från 74 och framåt, så har man på olika sätt försökt att se till att föräldraförsäkringen används jämställt. Det andra sidan är att man har försökt bevara en valfrihet i försäkringen, så att det finns ju olika mål med försäkringen. En annan sak som också varit viktig under den här tiden, det är ju att försäkringen har blivit längre. Att man kan vara hemma längre tid. Det är lättare att dela på 16 månader än att dela på 6 månader förstås. Det fanns ju under det här 70-talet och framåt så fanns det ett stort behov av arbetskraft i Sverige. Och Sverige valde ju vägen att man försökte mobilisera kvinnor då som en liksom outnyttjad reserv. Så föräldraförsäkringen, målet från början, och det är det ju nu också, att man ska kunna kombinera familj och arbete. Så det var ju liksom en viktig del. Under senare år har ju barnafödandet ökat kraftigt. Och en stor förklaring till den kraftiga ökningen är att föräldrarna skaffar barnen i snabb följd för att kunna vara hemma. Nu 1986 så fördubblas alltså föräldradagarna jämfört med hur det såg ut när föräldraförsäkringen infördes 1974. Nu så ska jag hem till Maria som fick 2 barn tätt under de här åren. Hej! Hej Emma! Maria! Hej! Välkommen! Tack så mycket, det var kul att få komma hem till dig. Hur är det nu? Du fick 2 barn i slutet av 80-talet. Ja. Men och du och barnens pappa då? Hur delade ni på föräldraledigheten? Nej men faktiskt inte alls. Du tog allt? Ja. Okay. Med båda barnen? Ja, med båda barnen var det så. Så det var lite körigt. Och så fanns det inga dagis. Och så fanns det inget dagis? Nej, det fanns inga dagis att få. Så man var tvungen för att det var så stora barnkullar? Ja, så vi startade upp såna föräldrakooperativ också. Så här. Det också? Ja, hål i huvudet. Wow. Man tänker nu då. Ja. Ja, men så här såg man ju ut och det är fruktansvärt. Titta här, kolla, ja, bra 80-talslugg. Ja, precis. Det här är 80-talet. Wow. Lilla Sebastian. Det är Sebastian, det är det första barnet? Ja, det är första barnet. Som så många så hade du det väldigt intensivt de åren när du fick dina barn. Var det nödvändigt att köra på så med att plugga och jobba? Och...
Ja, men jag tror att i mig så var det nog... Jag har alltid varit så här drivande. Men jag tror att i mig så var det att jag inte ville halka efter. I och med att så då tog man ju på sig... Man jobbade ju mycket, mycket mer egentligen än ens partner. Nej, men egentligen så är det lite orättvist tycker jag. Så att idag så tycker jag det är helt fantastiskt att, liksom att det är accepterat hos arbetsgivarna. Att liksom det är självklart att killarna ska vara hemma också. Ja. Jag upplevde exakt samma sak när jag fick 2 barn ganska tätt. Och liksom inte särskilt mycket föräldraledig och liksom hade barn med på jobbet. Och man maxar i karriären liksom, samtidigt som man... Och sen bostad, man ska försöka liksom levla i... Ja, liksom, vad beror den här stressen på? Man var så fokuserad på att komma och få den här liksom, trygga... Liksom, nu har vi 2 barn, vi måste se till att det är stabilt ekonomiskt. Men självklart, med facit i hand, om vi inte hade varit så fokuserade på att jobba med snagg, då kanske vi hade... Jag tror inte vi hade varit tillsammans än idag. Nej. Men kanske lite längre än 10 år. Ja, just det. Ja, min relation höll inte heller. Nej. Det är liksom på något sätt det som får stryka på foten. Det är det som man inte orkar med. Men egentligen, man har allt har sin tid. Liksom. Det är så jag har summerat mitt liv. Ja. Hej! Hej, en föräldraledig pappa. Yes. Du är föräldraledig? Ja. Har du varit föräldraledig? Ja, på 90-talet. Hur har ni delat på föräldraledigheten? Jag ska vara hemma 8 månader totalt. Lika är bra. Det är jättebra. Ja, men alltså, det är viktigt att det blir relativt jämställt. Liksom. Varför såklart. Det är ja, men det är så himla viktigt för alla andra, för oss, för samhället. Idag mamma hinner jobba, pappa hinner och jobbar, man delar. Och sen det är viktigt för barnen att ska känna båda 2 föräldrar. Och delar kärlek. Och båda 2 ska känna att de har någonting i livet som är viktigt. Föräldraledigheten gör ju att man missar ju lite löneförhöjning kanske. Ja, och sånt där. Det. Det kan jag nog tänka mig. Men det har ändå inte varit något problem för mig. Jag har haft ganska bra betalt ändå. Ja, grattis. Ja, tack. Ja, så bra. Tack så mycket. Ja. Nu hörni, nu har det börjat hända grejer som man inte vill missa. Internet har nämligen gjort entré. Och det är ju oerhört spännande det här. Även om det just nu är lite svårt att veta exakt vad det är man kommer hitta här ute i cybervärlden. Snabel-A, hur ser det ut nu då? Och det ska heller inte ta många sekunder att lära sig det hela. Än så länge är dock både elever och lärare lite ovana. Jag hoppas du klarar för jag kan inte visa. Nej! Du kan inte ringa nu! Jag är ute på internet! Lägg på! Men om ett år, alltså 1996, så kommer internetabonnemang bli årets julklapp. Och ännu senare så kommer världens största sökmotor som gör att man kan hitta vad som helst på internet. Men det är liksom lite för stort och otroligt att ta in. Så vi tittar istället på vad som händer ute i landet och i världen just detta år. Alltså 1995. Idag är det svenska folket som har fattat sitt beslut. Den 1 januari går Sverige tillsammans med Finland och Österrike med i EU efter att en knapp majoritet har sagt ja i samband med folkomröstningen föregående år. Ett fyrfaldigt lever för Anna och Britt. Lever de? För första gången i historien får samkönade par ingå partnerskap i Sverige. Sverige har precis tagit sig ur den enorma finanskris som vi under några år befunnit oss i. Och filmen Bert, den sista oskulden, har premiär. Men det viktiga som händer föräldraförsäkringen detta år 1995 är att det reserveras en månad av föräldrapenningen till vardera föräldrar. Den så kallade pappamånaden. Och detta gör Sverige till ett föregångsland ytterligare en gång. Men hur såg framväxandet av det här mer jämställda resonerandet ut? Vad var det som hade hänt i samhället som gjorde att man 1995 landade i det här beslutet? Så sent som på Folkpartiets landsmöte i höstas häcklades Bengt Westerberg av sina egna för sitt förslag om en obligatorisk pappamånad.
Det här är Bengt Westerberg, folkpartisten som mitt i den ekonomiska krisen Sverige befann sig i då drev igenom den här öronmärkta månaden i föräldraförsäkringen. Alltså vi fick ju föräldraförsäkringen 1974 och där fanns en möjlighet för pappor att ta ut ledighet och det hade varit ett viktigt argument när föräldraförsäkringen infördes en gång i världen att pappor skulle få den här möjligheten. Men det visade sig då när vi kom fram till slutet på 80-talet, början på 90-talet att pappornas uttag låg på 5-6% ungefär. Den jämställdhet som man hade hoppats på, den var vi väldigt långt ifrån. Det gjordes några olika utredningar och den viktigaste var en utredning som handlade om löneskillnader. Om man skulle nå jämställdhet på arbetsmarknaden eller jämlikhet rent av mellan män och kvinnor på arbetsmarknaden, då krävdes det att man också fördelade arbetet i hushållet jämnare. Och då var det konkreta förslag som de kom med att man skulle införa 2 pappamånader. Och så långt nådde jag inte i de här förhandlingarna vi hade i regeringen, men den första pappamånaden blev ändå resultatet av den utredningen kan man säga. Med en överväldigande majoritet antog riksdagen förslaget om en obligatorisk pappamånad. Det var väldigt kontroversiellt. Alltså i mitt eget parti, Folkpartiet, så hade vi den här uppe på ett landsmöte som vi säger, en kongress. Och då vann den här linjen med mycket knapp marginal och det var nog bara för att jag som partiledare drev linjen. En del var lojala mot partiledaren så att säga, även om de inte var förtjusta i förslaget. Vad har tilltron till individens självbestämmande rätt tagit vägen i Folkpartiet? Sen blev ju effekten väldigt påtaglig. Det fanns forskare som tittade på pappaledigheten för barn födda precis före årsskiftet innan pappamånaden infördes och precis efter. Och det visade sig att uttaget ökade ganska kraftigt mellan de här 2 grupperna. Så att det fick en mycket påtaglig effekt när det gällde pappors uttag av föräldraledighet. Pappamånaden kommer inte att behöva tas ut vid ett enda tillfälle utan kan delas upp i veckor, dagar och till och med delar av dagar. Den här pappadelen av försäkringen, den har en viss normativ effekt kan man säga. Pappornas uttag har ökat successivt och ligger idag i genomsnitt ungefär på de 3 månader som är reserverade för pappan. Men fortfarande finns det ju pappor som inte tar ut någon ledighet alls och naturligtvis pappor som tar ut mycket mer än de 3 månader som är reserverade. Sammanlagt har han varit hemmapappa i 1,5 år. Jag tyckte det var jättepositivt hela tiden. 1995 så ökade antalet pappor som tog ut föräldradagar kraftigt. Och det här året kommer att bli ett betydelsefullt år i Sveriges föräldraförsäkringshistoria. Nu är jag på väg hem till Malin och Magnus som fick sitt första barn vid den här tiden. Och jag vill höra lite grann hur de funderade kring det här med en öronmärkt månad. Hallå! Tjena, hej! Hej, god dag. Finns det några föräldralediga föräldrar, höll jag på att säga? Ja, några sorts föräldralediga föräldrar. Ja, god dag. Emma heter jag. Ja, Magnus heter jag. Hej. Tjena! Hej! Malin heter jag. Hej, Emma. Ja, titta, här är det era barn det här? Det är våra. Det är våra. Okej, då har ni upplevt flera epoker av föräldraledighet. Ja, faktiskt. Ja. Väldigt olika. När vi väntade Arthur, då köpte vi en gammal Emma Ljunga-barnvagn. Jättestora, som amerikanska bilar. Som gunga. Ni ägde gatorna. Ja, men det var ju lite sådär. De var ju skitläckra. För visst var det så att ni var föräldralediga i mitten på 90-talet? Mm. Och då hade den här första öronmärkta pappamånaden införts? Jag tror det, va? Ja, påverkade det er? Jag tycker inte att det gjorde det egentligen. För jag ville ha hälften som det var, redan som det var. Det var liksom så jag tyckte. Däremot så tycker jag att det var bra att man införde en sån månad. Jag gillade det. Var det självklart för dig också att dela på föräldraledigheten från början? Absolut. Var det det? Ja. Det var ju också en del över varför man blir kär i varandra. För ni hade pratat om det innan ni skaffade barn? Nej, men överhuvudtaget över att för mig var det attraktivt att ha en jämställd man. Det är attraktivt. Ja, absolut. Attraktivt. Så att, och jag ville jobba och komma in i arbetslivet. Jag var lite yngre. Jag skulle vilja höra, hur var din upplevelse av föräldraledigheten? Hur kunde en dag se ut till exempel? Min första pappalediga dag är rätt så spännande. För då hade jag ett litet program. Då var det ju välling med en frukost. Och så skulle jag till parken och gunga. Och så var det något jag skulle gå och köpa.
Och så var det mitt dagsprogram. Och det där var jag klar med 10:00. Så liksom hela dagen är kvar sen. Var det en angenäm känsla? Eller nej, då var det så, hur ska det här gå? Ja, just. Jag har varit föräldraledig, ja. Nej, det var ganska självklart. Det är liksom en chans att umgås med dem och lära känna dem på ett annat sätt. Jag var ledig 1 år och du var ledig ett halvt år. Ja. Jag har tagit större delen själv, ja. Han tjänar ganska mycket mer så att ekonomin hemma blir väl mer drabbad om han är föräldraledig och jag jobbar. Jag tycker så här, man kan inte säga bara av princip att allt ska delas lika på grund av kön. Man kan ju få välja själv, men egentligen så kanske det skulle vara bra om man inte kunde välja själv också. Jag tycker det skulle vara bra om det var ganska lika. Ja. Det funkar ju inte. Det här året, alltså det händelserika 2016, lanseras något som har varit en snackis i många år, nämligen virtual reality. Och såna här VR-glasögon, det blir årets julklapp. Helt obegripligt. Och om vi ska hålla oss kvar i spelvärlden så lanseras också Pokémon Go som blir en storartad succé och snabbt blir det mest nedladdade spelet i världshistorien. Men utanför den här spelhålan så händer också en hel del grejer och sommaren 2016 går till historien som en av de mest nyhetsintensiva. I Storbritannien genomförs en folkomröstning som Brexit-sidan, det vill säga de som vill att landet ska lämna EU, går vinnande ur. David Cameron avgår och Theresa May blir ny premiärminister. Totalt väntas ungefär 120 miljoner amerikaner rösta. På hösten hålls det uppmärksammade presidentvalet i USA då vi för första gången i USAs historia får se en kvinna, demokraten Hillary Clinton, kandidera. Hon förlorar dock med knapp majoritet mot republikanen Donald Trump. Och så vinner svenska fotbollslandslaget ett imponerande silver i OS efter att ha mött Tyskland i finalen. Vad gäller föräldraförsäkringen så har det nu gått 21 år sedan man reserverade en första månad till vardera förälder. 2002 reserverade man en andra månad och nu 2016 så reserverade man alltså en tredje öronmärkt månad till vardera föräldrar. Och vad har då de här insatserna gjort för det jämställda föräldraskapet och normerna i samhället? Det här är Shahab Ahmadian, förbundsordförande för organisationen Män som jobbat mycket med jämställdhetsfrågor, maskulinitet och våld. Och så blev han själv förälder 2016. Jag tror absolut att föräldraförsäkringen har varit med och som en bidragande faktor till liksom ökad jämställdhet i arbetslivet och liksom den ökade ekonomiska jämställdheten också. När man gör de här förflyttningarna så får det ju liksom en strukturella effekter. Det är det vi möter oftast, att folk blir arga på liksom familjepolitiken. Det här är ju det privata. Varför ska staten gå och reglera? Det privata är ju liksom en känsla som man kan möta där ute. Vi ser ju också en normerande effekt av det. Vi har ju sett att det har ju lett till att en grupp har hamnat utanför arbetsmarknaden liksom, och en grupp har fått sämre kontakt med sina barn. Liksom, om vi inte hade den strukturella problematiken, då hade man inte heller behövt reglera det. Då hade det kunnat vara fritt. Liksom. Ja, det går ju inte att säga annat. Alltså, mammor tar ju största delen och det är klart att det finns en norm kring att mammor är den som är ansvarig för barnet i början av dess liv. Det är liksom inte helt okej att börja jobba efter 6 månader om man är en mamma. Men det är inte heller okej för en pappa att inte ta någon föräldraledighet. Så det finns starka normer av hur man ska göra det här. En av de grejerna som jag tycker är väldigt lyckat är att man sätter press uppifrån. Liksom. Man sätter press på arbetsgivaren att göra det mer tillgängligt, att ta föräldraledigt och hela liksom bygger strukturer för det. Och det har ju också en normerande effekt. Jag tror att det är bra att man tänker så ibland. Att man tänker så här, men här kanske vi behöver en mer riktad satsning. Och en målgruppsanpassad satsning. Det är olika förutsättningar och man behöver olika former av stöd.
Och vi ser ju ändå så här att de här förflyttningarna har gjort någonting och påverkat samhället i en positiv riktning. Också så i våra verksamheter där vi driver pappagrupper så handlar ju mycket också om så här välmåendet. Vad mår jag bra av? Att känna lycka är ju inte alltid kopplat till att göra karriär och pengar, utan det kan ju vara det där sociala, det där mellanmänskliga. 2016 tillkom ytterligare en reform. En tredje öronmärkt månad. Och nu hoppades man att fördelningen mellan föräldrarna skulle bli ännu jämnare. Nu är jag på väg hem till Sofie, en ung mamma som var föräldraledig 2016. Hur gick det till hemma hos dem? Påverkade den här reformen dem på något sätt? Vi får se. Hej! Hej! Emma! Välkommen in till mig. Tack så mycket. Men här är barn, ser jag. Är det dina barn? Ja, men det stämmer. Ja. Det är mina tjejer. Elisa och Olivia heter de. Då var du alltså föräldraledig 2016? Ja, men det var jag med Olivia. Delade ni upp, du och din man? Nej, vi gjorde faktiskt inte det. Utan jag var föräldraledig på heltid med båda mina döttrar. Ja. Tog du alltihop? Ja, hela alltet. Hur kommer det sig att ni gjorde så då? Ja, men dels så var jag väldigt ung när jag fick min första dotter. Jag var 21 med Elise och 22 med Olivia. Och hade precis tagit examen från sjuksköterskeprogrammet. Så där och då kändes det så mycket mer naturligt för mig att få fokusera på barnen och vara hemma. Och för min man då återgå till sitt arbete som han redan hade. Men varför gjorde ni det valet då som ni gjorde? Varför bestämde ni för att du skulle ta alltihop? Där och då såg vi det ekonomiskt lönsamt. Men nu i efterhand förstår jag att jag fick ju den absolut lägsta föräldrapenningen i och med att jag då klassades som arbetslös. Jag hade ju precis pluggat klart. Så ekonomiskt hade det givetvis varit bättre för oss om jag kom ut och jobba och han fick en bra föräldrapenning. Men det tänkte ni inte på då? Nej, vi tänkte inte på då. Så det vart så helt enkelt. Hade du gjort annorlunda om det här var idag? Garanterat. Får jag sätta mig? Det ser mjuk ut. Ja, men absolut. Slå ner. Kände ni till den här tredje öronmärkta månaden under din andra föräldraledighet? Ja, jag minns att en bekant till mig berättade om den. Men där och då kändes det som att vi redan hade bestämt oss. Så det var inget som vi började diskutera om. Sen vet jag till exempel att min exman än idag tar ut föräldradagar. Medan alla mina dagar är slut. Ja, okej. Ja, han drygar ut. Han drygar ut. Jag fattar. Ja. Hur tror du att det har påverkat din relation till dina barn då? Att du har varit så mycket med dem? Den har påverkats jättepositivt, såklart. Jag tror att när vi separerade så hade han kanske en liten uppförsbacke i och med att han inte hade spenderat lika mycket tid med dem. Idag har ju både jag och han en jättefin relation och han har en fantastiskt fin relation med barnen, likaså jag. Men absolut, de är ju mammas tjejer. De är det, ja. Okej, men om vi ska drömma oss tillbaka till en av dina föräldralediga dagar i februari 2016. Hur såg en sån dag ut? Ja, men jag minns att det stundtals var ju väldigt ensamt. Det var det. Många långa promenader med vagnen. Och sen att få ihop det här med hämtningar och lämningar med den äldsta på förskolan. Jag vet att jag brukade lyssna på Björks Army of Me på väg till förskolan ibland. För att det är liksom så här, nu jag ska på med rustningen. Nu ska jag klara den här skrikiga bebisen och den här liksom galna 2-åringen och få med mig dem hem. När föräldraförsäkringen infördes för 50 år sedan så sågs den som en unik, framsynt och progressiv jämställdhetsinsats. Något som skulle förändra normer både i familjen och på arbetsplatsen. En stor utveckling som vi kan känna oss stolta över har skett de senaste 50 åren. Uttaget av föräldrapenningen har ökat sedan 1974 då män i genomsnitt tog ut 0,5% av föräldrapenningen till idag då de tar ut cirka 30%. Det jämställda föräldraskapet i Sverige har utvecklats enormt under de här 50 åren. Det går inte riktigt att hävda någonting annat. Sen finns det fortfarande problem kvar, vill jag verkligen tycka är viktigt att komma ihåg. När man blir förälder, det är det stora skiftet Innan dess så är kvinnors och mäns löner relativt jämställda. Men sen blir det här stora
stora gapet som händer när man får barn. Men än delar man alltså inte lika på föräldraledigheten och på ansvaret. Många män tar inte ut någon föräldraledighet alls. Och för kvinnor så är det rent krasst en ekonomisk förlustaffär att skaffa barn. När man tänker på hur länge föräldrar ska vara hemma, eller som de är hemma, då är det viktigt att räkna med de här obetalda dagarna. Den här obetalda ledigheten då, som kvinnor använder när man lägger ihop den, så blir den längre än den betalda ledigheten för män. Så det är en väldigt lång period som man är hemma obetalt. Idag ser vi på föräldraförsäkringen lite som på allemansrätten. En del av någonting självklart. Men det har tagit lång tid att komma dit vi är idag. Och de senaste åren har det inte skett någon ökning av pappornas uttag alls. Så frågan är, hur ska vår framtid se ut? Det är upp till våra nuvarande och framtida politiker att utforma föräldraförsäkringen framöver. Men det är också upp till oss alla. Hur vill vi ha det?